Testing. Hello and welcome. Till årets första Q&A. Ja, just det. Men det har kommit en hel del nya följare. Och vi har fått en del frågor. Så vi tänkte svara på dels lite nya frågor som har kommit. Ja. Men också frågor som alltid dyker upp. Alltså som många undrar liksom. Men vi ska börja med att presentera oss, tänkte vi. För det är många som undrar typ hur gamla vi är och såna här grejer. Och jag heter Malin. Och jag heter Johan. Och jag är 37 år gammal, insåg jag typ nyss. Jaha. Och jag var 87 och så började jag bara shit, jag är 37. Jag känner mig som 25. Men nej, 37. Och jag är ett år äldre, 38. Jag föddes i lilla samhället Herrljunga som är, deras slogan är den bästa, en plats i världen att bo på. Så kul. Och det är det väl? Inte mycket mer än så. Nej, det är ett litet samhälle. De flesta känner till det som ett ställe där man byter tåg typ. Men vi har ju storheter som Herrljunga Side till exempel också. I alla fall, jag flyttade till Borås när jag var 12 med min mamma och hamnade då i Viskafors skolan. Jag är född i Borås men uppväxt i Viskafors. Så vi gick ju I skolan ihop. mellanstadiet och högstadiet ihop. Men umgicks inte alls. Nej. Men det var ju för att vi var i olika kretsar liksom. Du var ju sportig och höll på med innebandy. Mycket innebandy och fotboll. Och jag gjorde något annat. Ja, det var väl egentligen inte förrän 15 år senare som vi gemensamma vänner. Vi träffades ju inte där då, uppenbarligen, för då hade vi varit ihop. Nej, vi såg ju varandra. Alltså så här, jag visste ju vem det var. Ja, precis. Men inte mer än så. Var det inte. Nej, och det är ju 2016 vi träffades väl. Och det var väl egentligen bara på sådär, Instagram, skrev och så fortsatte vi skriva och det jag hade väldigt mycket att skriva om. Ja, vad sjukt. Jag var mitt i en skilsmässa då. Och stor del varför vi klickade så bra för att vi ville ju samma saker. Vi ville liksom resa och se världen och vi pratade barn ganska tidigt också. För det var en del av varför jag ville skilja mig. Eller varför jag vet att jag inte har velat ha barn liksom någon gång. Och det var väl där det tog fart. Efter det reste vi typ 4 gånger per år. Ja, det var mycket resa. Men att vi ville samma. Egentligen resa och se världen liksom. Och sen kom vi in på det här spåret då. Och tanken var ju inte vanlife från första början. Nej. Det var ju Asien egentligen och backpacka liksom. Fast ändå var väl det bestämt att liksom se upp lägenhet och alltihopa. Men det här gjorde ju det mycket enklare. Och ändå packa in sig i en bil istället för bara en ryggsäck och dra iväg. Och att jag fick ju OK från mitt jobb som jag har varit på i snart 11 år. Och jag är ju inköpare på ett företag som tillverkar pizzaugnar. Och då gick det ännu snabbare. Eftersom att min lön borde täcka. Ja, precis. Och det har ju funkat bra. Så då blev det ju bil istället då. Och det ångrar vi väl inte. Nej, det gör vi inte. Det är sina för- och nackdelar. Det svåra är ju typ när jag började jobba med admin eller vad man säger för företag. Det är det svåra. Typ om du har ett möte och jag också jobbar liksom, att man behöver hitta någon typ av space och man behöver planera mer och lite sådana saker. Men fördelen är att man kan jobba så länge du har täckning så kan man jobba vart som helst. Ja, precis. Det är ju, och det glömde jag säga för det är ju, eftersom det är ett svenskt företag så blev det ju mer också tidszonen hade inte varit så bra om jag hade varit i Asien. Nej. Det blev så att det blev Europa då. Och då var jag väl vanlife klockrent egentligen. Ja, vi gillar ju att se nya ställen. Liksom. De vanligaste frågorna vi får är ju praktiska saker. Liksom, hur vi gör med gas, toalett, mat, handel, vad kostar det liksom? Och det är ju en fråga som egentligen inte går oss. Vi kan ju bara svara för oss själva. Vi kan inte svara. Vi vet ju folk som lever på någon tusenlapp bara. Så att
Men vi lägger, jag tror vi snittar 70 euro i veckan på mat med dryck, med liksom vin, vatten. Om vi lagar mat i bilen liksom. Sen blir det ju någon kebab ute och såna grejer liksom. Ja, det är nog säkert, och oftast köper man ju lite mer än en gång i veckan. Så det är ju säkert mer när 100 euro kanske. Ja. Men då är det ju om man är i bilen och lagar mat. Ja, precis. Och då räknade vi ut att vår lilla gas på 2 kilo höll i 1 månad. Ja, det var det kortaste hittills. Ja, det var sjukt kort. Men brukar vara typ 2 månader. Ja, faktiskt. Och de andra lite större, typ 3-4 månader. Galet mycket mat de månaderna. Ja, kanske. Jättekonstigt. Men ja, 1-2 kilo gas per månad. Ja. Skulle jag säga. Vi hade ju problem att hitta behållaren från början. Och det vet jag många har skrivit också. Undrat hur vi fick tag på den. Och det är ju tekniskt sett på svarta marknaden. Eftersom det krävs gaslicens för att få köpa sådana i Spanien. Så det är väl tipset vi har, att gå till second hand liksom, och försöka hitta det. Ja, vissa campingar ska väl, vi har inte varit och frågat på en camping. Nej, de inte. Men där ska man väl i vissa fall också kanske kunna köpa en tom. Okay. Ja. Och sen när man väl har den, då är det bara att byta in den på olika ställen. Så... Portugal är ju inte alls lika svårt. Nej. Då kan man ju köpa dem i butiken. Ja, men precis. Där har de inte de kraven som de har i Spanien. Så Spanien är lite speciellt, men det vet väl de flesta om som har husbilar. Det här med gasgrejer och kopplingar och... Men det har funkat sjukt bra. Vi har ju vant oss vid att ha den där stora otympliga saken och så plockar man undan. Ja. Alltså det funkar jättebra. Den här brännaren hittar vi på det en järnhandel eller? Ja, det var i Portugal. En sån Repsol-butik. Ja, just det. Ja. Precis. Men det finns också på Kina-butiker, skulle jag tro. Sen vet jag inte hur kvaliteten är dock. Nej, eller hur? Jag vet inte om jag sett så stora, men det finns säkert. Ja. Sen är det ju lite så här, vi har ju vant oss, för det är många som har kommenterat med att det ser lite och det är klart att det blir ju högt. Ja, men fast det är ju så här, det är ganska gött att få den undanplockad också liksom. Att man inte har fasta plattor. Så nej, den är en keeper ändå. Vad lägger vi? Är det 2 gånger? Förra gången bytte vi efter ett halvår och då var det typ 700 spänn eller? För alla. Ja, men det är väl någonstans mellan 35 och 45 euro kanske. Ja. Och byta dem. Och så 2 gånger per år blir det ungefär. Ja. Så till 1400 ish. Om året kostar gasen. Diesel är likadant där, omöjligt att säga ett pris. Det beror ju helt på hur man kör. Här på ön så kör vi ju inte långa sträckor för att ön är ju liten. Ja, man flyttar sig inte så mycket. Nej. Det är 1 timme från norr till söder. Precis. Men på fastlandet så vi är ju rätt så rastlösa och gillar att flytta oss mycket, så då var det ju minst 1 till 2 eller mer tankningar i månaden. Så då blir det ju dyrt. Ja, det plockar på. Och på fastlandet kostar den ju mer också. Här ligger dieselpriser på 1,1 till 1,25 euro typ liten. Så det är ju jäkligt bra. Ja, det är ett bra pris. Ska vi se, det var en fråga om solceller och batteri och sånt här. Om elen typ, hur vi klarar oss och frikampa hela tiden. Och det är ju för att vi har... Ja, vi har ju 2 solceller på taket och de är 165 watt styck. Och sen har vi våran portabla panel som ni har sett. Och utan den hade vi ju inte klarat det. Nej. Och vi har ju även, beroende på lite vart man står och om folk är på besök eller liknande, så ibland så får vi ju stänga av kylen. Och så har vi frysfacket, är ju fortfarande kallt och vi har ju en massa frysklampar där med, så det funkar ju typ i 2-3 dagar och var kallt. Så är det mulet, då klarar vi ju inte att stå. Nej, också för att kylet är 2. Det drar ström eller vad säger man? Ja, det drar lite mer och så måste vi ha igång invertern hela tiden. Precis. Men den drar ju knappt 1 ampere. Så det är väl det hade ju varit sparat lite på nätterna där, slippa ha igång invertern om man har haft 12 volt kylskåp. Nu har vi ett nytt fint batteri. Ja, så vi köpte ju för ett tag sedan här ett 200 amperes litiumbatteri. Och det verkar ju vara jäkligt prisvärt här på Leroy Merlin. Så det var väl strax under 550 euro för 200 amperes. Och det är väl lätt det dubbla hemma i Sverige. Så vi hoppas att det är bra. Ja, men so far
funkar det. Ja, och då har det ju inte varit... Faktiskt. Jag trodde att de var fulladdade, men det verkar som att de inte riktigt är det. Så nu när vi har bott i lägenheten här en vecka så har ju bilen stått uppe på grusparkeringen i Las Americas. Så nu lär vi ju ha verkligen 100% när vi kommer tillbaka. Så då kommer det nog fungera ännu bättre. Men betydligt skillnad med det här jämfört med det förra AGA-batteriet. Så nu klarar vi oss mycket bättre. Men är det för muligt och sånt där så blir det lite tufft ändå. Då får man ut och köra. Ja, men det är det. Man skulle ha haft någon anordning med panelen på taket. Det är ju det man har snackat om det med. Ja. Så att man kan vinkla upp dem eftersom de ligger ju platt. Och det är ju... Solen går ju ändå ner liksom vid... Ja, men runt vintern här vid 6-7. Och så går den upp liksom runt 8. Så det är... Och så står den inte där rakt upp någon gång. Nej, man får ju maximera och så här, när det är bäst att ladda mobil. Vi har ju lite att ladda, det är ju dator och mobil och kamera, systemkamera, drönare, liksom allt. Ja, jag tror de gångerna när jag har kikat hur mycket watt vi har fått in. För det är ju nästan 500 watt vi har totalt. Men det är ju typ 35% av det som vi får in. Ja, det är sjukt. Någon gång har vi varit uppe på 250 watt. Men då brukar oftast vara när det är bra typ 170-180. Så det är ju mycket som försvinner. Ja, verkligen. Och regulatorn då, jag vet inte, det är en... Jag kommer inte ihåg vad den heter. Vad är det för märke på den, men det har vi säkert nämnt i våran video. Men det är 30 ampere klarar den i alla fall. Invertern är på 1200 watt vet jag. Och vi använder ju inget med, alltså vi laddar ju bara datorer och sånt här. Vi kör ju inga vattenkokare eller något sånt. För det tar ju så jäkla mycket. Ja, det säger bara pang. Lite onödigt. Också en väldigt populär fråga är ju hur vi gör med internet. Mobil och internet och täckning. Ja, just nu har vi ju, och det är väl något år sedan vi köpte med en 4G router bara. En egentligen för hemmabruk. Så den är ju inne i bilen. Det finns ju mycket bättre att köpa som man kan ha ute hela tiden. Och där har vi ju egentligen mitt privata abonnemang som är via Telenor. Och där har vi 100 gig i månaden. Och det har ju funkat hela tiden. Och du har ju ett likadant abonnemang. Så du har ju också 100 gig surf på ditt. Och sen har jag mitt jobbabonnemang är också 100 gig. Så vi har 300 gig totalt. Och datorerna kopplar vi ju oftast upp oss på. Ja, men precis. Så det är ju det vi tittar på allt. Och vi gör ju typ inte, ja det har ju verkligen räckt. Ja, och då är det ändå så att vi lägger upp videos och jag sitter på sociala medier väldigt mycket. Men... Ja, det blir en hel del YouTube-tittande. Ja, vi har ställt ner... Ja, vi har ställt ner kvaliteten. Ja, men inte på Netflix och sådär. Så att, jag vet inte om det är runt 200 gig i månaden vi har åt kanske. Ja. Så då snålar vi ju inte om man säger. Nej, verkligen inte. Det är så mycket man känner för. Ja, och det är ju som sagt svenska abonnemang som har hållit. Ja. Vi blev liksom tipsade att det skulle funka. Även ifall de säger att det skulle vara några månader efter. Men sen har väl inte alla samma. Jag vet att många kör ju spanska simkort och håller på. Men så länge den svenska funkar så finns det ingen anledning att... Ja, det är väl, man kan säkert komma undan lite billigare om man kör svenska eller spanska simkort. Ja, billigare blir det garanterat. Så just nu betalar vi väl för våra abonnemang då. Ja, men om det är precis under 900 i månaden. Och det var lite lägre innan. Kan förlänga dem i 2 år så kommer vi ner några hundralappar till om det är 2 eller någonting. Men så det har fungerat bra, gott att slippa och leta efter de här simkorten. Ja, verkligen. Ja, det enda man åker runt och byter liksom Frankrike och Portugal och Spanien och sådär kanske. Då var det också väldigt mycket. Här går ju säkert som sagt att komma ner lite till om man hade köpt vanliga surfsim då. Man får ha koll på är väl täckningen är ju inte lika bra på alla delar i världen tänkte jag säga. Men på så är det liksom måndag till fredag brukar vi ju stå där vi vet är täckning eller man får kolla det när man kommer liksom. Och på helgerna kan man åka upp i bergen eller vad man nu vill göra. Som oftast inte har täckning. Men mycket bättre, jag kan inte komma på något ställe nu som det inte har varit täckning. Nej, det har varit sämre någonstans men inte helt kass liksom.
Men det är ju oftast i så fall motorbergen. Pris hade lite sämre. Emily Beach, ja. Hur är vädret här? Och jag skulle säga att det är så, på dagen är det ju sommartemperatur året runt. När vi inte varit här på sommaren än. Men höst, vinter och vår. Och då har det varit liksom runt, eller upp till 25 grader och soligt på dagarna, och så kvällarna kan bli lite kyligare och krypa ner. Nu har vi haft några veckor där det har varit typ 14-15 på natten. Ja, så var det ju inte förra året. Nej, förra året var det mycket varmare. Men jag skulle säga att nu har det varit perfekt. För att bo i en bil är det perfekt. Det var typ 16-17 på nätterna och 23-24 på dagarna. Och i solen är det ju riktigt varmt. Ja. Och i havet är ju allt från 20 till 23 typ. Ja, det håller sig i det spannet liksom. Det blir inte kallare. Nej, om man kollar man på Yr eller andra sådana här appar och sånt, så ser det ut att vara mycket sämre. Det visar lite regn och sånt där, men just som i Las America så där, då är det ju över bergen liksom. Så att i Las America, det är ju typ sol hela tiden. Ja, det är ju på norra sidan liksom, Portorella Cruz, som blir kanske lite ostadigare. Men det är väl för att han ligger så nära bergen också. Men här är väldigt behagligt. Ja, här är det säkert solsäkert. Verkligen. Men som polisen körde bort oss till exempel. Och vi har inte riktigt, vi har ju inte något bekräftat direkt från en säker källa varför. Men vi hörde att de hade stängt av vissa parkeringar förra vintern också. Jag vet inte om det blev för mycket liksom samma. Någon nämnde att de hade liksom, någon hade gjort avlopp och liksom ställt upp. Ja, men tagit hit jättestora vattentankar och grävt eget avlopp och även haft massa husvagnar de hyrde ut. Så det kan vara typ en person som har sabbat för alla. Eller att det är nya ägare för tomten. Ja, det sa polisen till mig. Det känns ju som att... Men... jag vet inte. Nej. Vi har inte något bekräftat. Nej. Det är sånt som händer, de är jättetrevliga. Det är bara, nu får ni åka vidare. Så åker man vidare liksom. Så att det var inga konstigheter. Nej. Och överlag typ säkerheten på ön, vi har aldrig känt oss nojiga typ. Jag satt verkligen och funderade, och den enda dagen en gång jag kan komma på är i Cristianos. När det kom en lurig rackare på förmiddagen. Han betedde sig konstigt liksom och hade typ brutit en arm och gick runt bilarna och gick väldigt nära typ. Då vet jag att jag reagerar bara, det här är lite suspekt. Det är ändå typ enda gången nästan. Men det är nog faktiskt, skulle jag säga det. Annars så känns det... Ja, jag har inte känt mig otrygg. Nej. Sen har man ju... bubbla liksom. Ja, och de allra flesta liksom... Det finns typ inte... Man har aldrig stått helt själv. Nej, det står ju alltid andra husbilar här liksom. Ja, eller hur? För att det är ju väldigt många bilar här på en. Och så... Det finns ju många platser givetvis. Men inte en enda plats som är tom. Så att man står ju liksom med andra och... hela tiden. Så jag har aldrig... den gången kändes lite... Du flyttade oss nog till samma kväll, tror jag. Det känns lite sketchy. Men annars, och som det här med turister som man får läsa i svenska nyheterna, att turister, de är ju alltså arga på turister och sånt, och så är det ju, men de använder turisterna för att få bli hörda liksom från... Ja, precis. Så att, men vi märker ju inte någonting mot oss personligen liksom, och vi har inte varit med om de här demonstrationerna faktiskt. Men jag kan också förstå deras... var de kommer ifrån, för att hyrorna här är ju sjuka alltså. Ja, och det är väl lite vattenbrist och sånt här, och det är klart, strandrusharna går ju åt ganska mycket. Nej, så någonting måste de göra, det är ju inte hållbart, men det är inte så att vi känner att vi märker av det liksom, vi kan leva som vanligt. De är jättetrevliga alla som är här. Så det var väl, hoppas att vi har besvarat de frågorna som ni har ställt. Eller hur? Och om inte så kommenterar ni det igen. Och så kör vi en till om ett tag. Eller hur? Om det är något ni vill att vi utvecklar mer. Och vi kan väl också passa på när vi firar att vi har ju 2000 prenumeranter nu. Yay!
Så stort tack till alla alla nya tittare och gamla och som fortsätter och kollar och nya som prenumererar. Och... Skitkul. Ja, men det känns lite nice. Det är ändå så här. En liten milstolpe. Ja, men lite så. Det är ju inte vår primära inkomst, men det är ju fortfarande liksom, det är inte pengar som motiverar. Vi vill ju visa vårt liv liksom, eller så här, inspirera någon att leva downsiza och friare liksom. Ja, målet från första början var ju att bara ha liksom ett videobibliotek egentligen för oss, för framtiden liksom. Vi är i alla fall jäkligt glada att ni är här hos oss och hänger. Och är nyfikna och frågar. Så är det något, kommentera. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött. Ciao! Ciao! Vad tänkte jag säga mer om det? Får titta in i kameran lite. Du tittar till ballongen eller ner. Och så fortsätt att prenumerera. Lite träna. Kör. Du spelar in, sorry. Thank you. Tack för att ni har kollat. Over and out.